Hej, nu står jag i vårt kök och jag ska iväg på jobb, men min man Per är hemma och vabbar. Och jag frågade honom precis, vad tycker du är allra värst med tobaksrök? Och då så svarade han att det är när andra som har valt att inte röka utsätts för det. Och därför tänkte jag ta dig här, han står mitt i och försöker fixa, vad har du i handen? En morot. Du fixar käk. Berätta hur du tänker. Jo, men jag tänker ju att det får man ju inte välja själv. Om man blir utsatt för tobaksrök, man vet ju allt det dåliga med tobaksrök. Mm. Och just att man inte får välja själv ifall man ska vara utsatt för det eller inte. I det vilka situationer blir du utsatt? Vilket är värst? Det är väl, just nu är det väl kanske på offentliga platser. Tunnelbanestationer, inte inomhus, utomhus. Mm. Busshållplatser, till exempel. Och, ja. Går det att komma åt det där på något sätt? Och inomhus, faktiskt, hemma hos oss. Aha. Till exempel. Alltså för det, berätta, det, vad menar du? Ja, men rök kommer ju ofta in i friskluftsintag. Just det, och det är så roligt exempel, att det heter friskluftsintag. Ja, för det blir inte så himla friskt. I vår lägenhet som är ganska modernt hus, de har ju ett friskluftsintag. Mm. Och då sugs det, då, alltså tekniken är att det ska sugas in luft utomhus för att hela tiden komma in ny luft. Mm. Bara att vårt sitter på balkongen och våra grannar röker, så att flera grannar röker på balkongen, och det är ju fräscht för dem att de inte röker inomhus, men för oss är det ju faktiskt bättre att de röker inomhus än utomhus, för att deras rökluft sugs in i våran lägenhet. Så här luktar rök ibland. Mm. Men är du allergisk mot rök? Nej, jag är nog inte allergisk mot rök, eller det vet jag faktiskt inte. För du har ju astma och grejer. Jag har astma, ja. Ja. Men man blir ju påverkad av det. Luktar ju skit. Mm. Ja, där fick vi ett litet snack med min man Per, som står egentligen och gör lite soppa till vårt sjuka barn. Ja. Mm. Och det syns att, gud vad mycket smink jag har fått på mig idag. Jag måste ta bort lite. Ja, osminkad jag är. Bara sådär, så jätteglåmig och... Ja, en har för mycket smink och ska ta bort, och en har för lite smink. Ja. Nej, för lite. Ni fattar vad jag menar. Yes. Ha, ett litet snack ur vardagen om rök. Mm. Rökning. Puss och kram. Ofrivilligt drabbas vi. Alla. Hejdå, puss och kram.